är en Fourier-serie och Fourier-transform. Vi hävdade i en tidigare video att Lersanen-polynom är bas för kvadratintegrabla funktioner. Det vill säga en funktion, F, går att expandera i Lersanen-polynom. Det är som i linjär algebra, att om du har en ortogonal bas så kan du projicera ut koefficient med hjälp av skalärprodukt. Jag har en vektor, V. Jag vill veta, vad är koefficienterna i en expansion i E1 och E2? Jag projicerar på E1 med hjälp av skalärprodukten. Ortonormal så får jag en och delta och därför så projicerar jag ut den koefficient jag vill ha, till exempel E1 så är J lika med 1 så får ut C1. Den är inte ortonormal utan bara ortogonal så får en annan faktor med samma princip. Men i vårt fall med P med Lersanus så hade vi X lika med cosinus theta. Så en intressant fråga är, hur gör vi en sån här expansion om vi har periodiska funktioner? Faktum är att 1 av cos theta, högsta potensen är cos theta upphöjt till n för Pn var ju ett gradens polynom. Men det är inte någon relation mellan kos täta upphöjt till n och kos n-täta? vi kan den här formeln. Låt oss prova. Ta till exempel 1 lika med 2 så får vi två gånger Euler's formel. Gånger vi ut det och tar realdelen så får vi det här. Medan tar vi realdelen av högerledet här så får vi cosinus 2 teta. Men vi kan använda 3 ettan så får vi bara cosinus i den här ekvationen. Och vi kan lösa ut Kosiens kvadrat och den här bekanta formen för dubbla vinkeln. Ni kunde förstås göra det här för en lika med 3 och 4 och så vidare och då får du former som du kanske inte var bekant med. Låt mig notera en sak här. Att 2 gånger kos teta minus 1 är T2 av teta. Det kallas ett Chebyshev polynom Det är svenska och ungefär tyska stavningen av den här personen som stavas lite annorlunda på engelska. Men kan vi använda de här cosinus-N-täta, alltså olika våglängder, som bas? Vi ser alltså att cos N-täta är någon konstant gånger cos täta i n plus lägre potenser av cos täta. Och kan vi använda cosinus, så enligt Euler-formen kan vi använda komplexa exponentialer. Det blir enklare identiteter som vi såg tidigare. Istället för att memorera alla de här olika identiteterna så hade vi bara en. Fouriers mål med att det här var att lösa värmeledningsekvationen. Vi tänker ofta på Fourier-serier som har att göra med vågor. Men hans mål var alltså att lösa värmeledningsekvationen. Basfunktionerna har vi redan pratat om. De är ortonormerade om vi har ett genom roten ur 2 pi på det här intervallet. Vi kan använda x istället för vinkel lika väl. Stoppa in det så får vi det där. De är lika ortonormala. På det här intervallet AB är 0 till 2 l så har vi den här koefficienten. 2 l eller l. Låt mig just nu köra på med den här med 2 l. Som sagt, enligt OIRNS formel så är det här realdel plus imaginärdel. Så kör vi på intervallet minus l och l så kan vi använda faktumet att cosinus är jämn och sinus är udda. Så vi kan till exempel projicera fx på den här basfunktionen och integrera från minus l till l. Och kan vi orthogonalitet av cosinus separat, som är uppgifter i Macquarie. Ett exempel är det här, som vi redan har pratat om. Så vi kan använda den formeln, stoppa in här, så ser vi ganska snabbt att den här biten blir 0 eftersom den är udda. Och det här är 1 så att det är ortonormalt. Så det här är vår rela fourier serie Vi kan ha allmänna koefficienter framför cosinus och allmänna koefficienter framför sinus. Man skulle kunna skriva en parentes här, man brukar med den här summan mena summan av alltihopa. Man brukar skriva nolltet här termen separat och ha konventionellt en faktor halv där, fast a0 är godtycklig. Så det här är vår fourier serie om vi nu vill projicera på en viss basvåg så får vi ut de här koefficienterna AN för just den basvågen. Och med basvåg menar jag alltså koefficienten N för ett visst N. Ibland skriver man det här med litet F på svenska. Jag brukar gilla att skriva stort F, då ska man egentligen ha bindestreck. Så låt oss ta fx lika med s som exempel. En linjär funktion. Vi ser att den här funktionen är udda, så vi kan direkt sluta oss till att AN kommer att bli noll. Prova gärna det, om du är osäker. Bn, så stoppar vi in x för fx. Så utför vi integralen, till exempel med hjälp av symbolhanterare, och vi får kvar den här biten. Så det här är er koefficienterna för den här funktionen. Det här är precis gränsfall för konvergens. Summan 1 genom n är oändligheten. Summan 1 genom n på 1 på till 1,1 är inte oändligheten. Har vi den här alternerande serien så blir det någonting ändligt. Så i forer-serien så är det inte a priori garanterat att det kommer att konvergera, men vi ser att det funkar i alla fall i det här fallet. Så det här var för linjär funktion. Om vi ska ta en fyrkantsvåg till exempel. Det diskuterar jag i introvideon. Så för en term av den här summan så har vi sinus. Det är en sinusfunktion. Det ser inte ut som en fyrkant. Om vi tar tre termer i den här summan så får vi tre. så ser vi att det börjar se ut lite grann som en fyrkant. Då tar vi fler, till exempel 300, så ser det väldigt mycket ut som en fyrkant. Det är nästan platt här. Och det är det som är en fyrkantsvåg. Fyrkantsvågor och linjära ihopklippta funktioner som är taggar så här. Används ofta för att syntetisera ljud. Ett blåsinstrument låter lite grann som att det är platt. Ett stränginstrument låter lite mer som en trekantsvåg istället för en platt, så en fyrkantsvåg. gibbs fenomenet är att den här som sticker upp här går inte att bli av med oavsett hur många vi tar. En tvärövergång från mörkgrått till ljusgrått kommer man först att svänga till extra ljusgrått och sen svänga ner till väldigt mörkt, sen svänga till väldigt ljust och sen svänga tillbaka. Så den här övergången här motsvarar precis den här snabba oscillationen här runt pröva övergången. På engelska kallas det Overshoot. Man får först för mycket över innan man hamnar på rätt. Så först så blir det för ljust och för mörkt innan man kommer till det man ville ha. För att vara tydlig, det här är alltså en, en behandlad version av den här ursprungliga bilden som man, man ville ha. Det måste sedan också funka att om vi stoppar in till exempel x -lik med pi halva här så ska vi få det här värdet ungefär 0,8 utav den här serien. Kolla att du kan klara av den här oändliga serien när du stoppar in x -lik med pi halva. Bästa hjälper att säga att de här koefficienterna, när man tar emot oändligheten, måste gå mot noll. Paraservals likhet kan man använda sen för att få oändliga summor som den här. Det finns tre satser med olika antaganden i Macquarie. Sats 3, till exempel, säger att man får likformig uniform konvergens utom en diskontinuitet hos FX. Och det var det vi såg om Gibbs-fenomenet. Faktum är att fourier serier har väldigt överraskande bra konvergensegenskaper. Det gör med att en integral gör att någonting blir mer konvergent, Medan en derivata är att någonting blir mindre konvergent. Det vill säga nedtryckt potens av n och förvärrad potens av 1. Eftersom ser jag med integraler så ibland så funkar de överraskande bra. Och det sammanfattas i de här tre satserna. Flerkoefficient är alltså ett praktiskt sätt att specificera ett systems tillstånd. Som vi kan använda mer allmänt än bara för de ursprungliga syftena. Freer använder det är bra standardexempel som man utvecklar intuition för. Vi har bra med intuition för vatten, ljud och ljus. Vågekvationer har vi i en annan video, men vi låt oss ta ljud och bild här som grundexempel. Det vill säga, vi använder vår hörsel och vår syn för att utveckla känslor för att lösa differentialekvationer. Så där har man en liten gitarrklinkning som ursprungligen mig, i ett annat liv. Här är samplingsfrekvens 44 000 gånger per sekund som är standard för cd -er. Så vi minskar samplingen till hälften, så låter det så här istället. En expert kan höra viss skillnad på det och det förra. Även icke-experter hör skillnad på det här. Så när vi har färre och färre punkter här så blir det burkigare och burkigare ljud brukar man säga. Så frekvensinnehållet av den här ursprungliga, om vi har en time olika samplingspunkter så kan vi göra en fourier serie kan Vi stoppar in de här värdena. gröna värdena här som amplituder i fourier serien Då får vi en diskret fourier transform kallas det ibland. Där vi ser de olika frekvenserna väldigt tydligt, att den här frekvensen finns tydligen som innehåll i det här lilla gitarrklinket här. Men, det är ju flera noter. Så en intressant fråga, jag försöker lista ut vilka noter det var jag spelade på gitarren där. Lite tydligare exempel finns på Wikipedia, ett spektrogram av en som spelar violin. Då ser man ganska tydligt vilka noter det finns. Om man delar upp det i olika tidpunkter för att se att det är olika noter som spelas här. Det kallas ett spektrogram, man har frekvens på en axel och tid på andra axeln. Här försöker skriva A med kosinnet, så nu går vi från ljud till bild. Ta olika tvådimensionella basvågor och så försöker vi göra ett A. Och Resultatet av de här basvågorna med de här koefficienterna är det vi ser här till vänster och det ser inte alls särskilt mycket ut som ett A. Men en viss koefficient här, den där, den råkar se ut lite grann som ett A. Så den fick en ganska stor amplitud, 7, 8, 5. Men andra får ganska liten amplitud. Vi lägger vi ihop alla tillsammans här så blir det ett ganska hyfsat A. Här är alltså basvågorna, ingen av dem ser ut särskilt mycket som ett A och vi lyckas lägga ihop dem till ett hyfsat A. Jag verkar oftast tvärtom. För att komprimera en bild så börjar man med en bild, till exempel CAST Vi kan göra svartvitt för att göra det enkelt för oss. Vi klipper ut en bit och så räknar vi ut Fourier-serien för den här tvådimensionella initialvillkoret, om man vill kalla det Då får jag den här bilden. Det här är en så kallad diskret Fourier-transform som också kallas Chewbush polynom, som vi pratade om tidigare. Principiellt är det en tvådimensionell Fourier-serie. Så nu ska vi kunna invertera den här transformationen, så från den här bilden till den här bilden så ska vi ha i princip all information kvar här. Så om vi nu transformerar den igen med 40 basvågor, då får jag den här bilden. Så jag ser att Den inte är inte riktigt perfekt, särskilt när det är mycket kontrast. Då blir det ganska suddigt. Det som ursprungligen var så här, blir så där. Och det är inte garanterat att det är en perfekt invers när man bara har ett enligt antal vågor på det här sättet. Tar vi lite färre vågor så ser vi i alla fall tydligt att det blir suddigare. Jag tar bara 30 av de här 40 vågorna, så bara över hörnet av den här bilden. Det är klart, egentligen är en väldigt liten bild, så att man ser inte så tydligt på den här att det blir så mycket sämre. Här 20 blev väldigt tydligt sämre. Så all information i den här hörnet ger en sån här bild. Och det här är alltså för att illustrera att bildkompression handlar om att slänga bort Fourier-basvågor. Och Det är grundidén i exempelvis JPEG-standarden för bildkompression. Hur går vi nu till Fourier-transform? Då kan vi definiera ett delta-K, där K är vågtalet, och skriva om basvågen på det här sättet. Nu skriver vi vår F av X så här. Där det här som står här inne är Fourier-koefficienten. Nu kan vi definiera allt det här som en summa över delta k som jag hade framför. Gånger något som vi kallar f-hatt. Och där f-hatt är då vår Fourier-transform. Så det det här formeln säger nu är bara att jag kan Fourier-transformera f så får jag något som beror på k. Sen transformerar jag igen så får jag tillbaka f av x. För oändligt stort intervall så blir det här exakt samma funktion som det ursprungliga. Då brukar man beteckna det med hatt. Här är vårt exempel. Det står rött f. Och här är basvågen jag bygger upp det med. Då kan jag vrida till den här. Och Så kan jag separera ut de här basvågorna. Och så markerar jag in amplituden på varje basvåg. Och det är min diskreta Fourier-transform. Så om jag sen gör det här på jättemånga punkter så blir det här en glatt funktion. Och det är Fourier-transformen f-hatt. Varför är det så bra? Jo, deriverar det här ursprungliga f-et. Derivatan på x, om man plockar igenom den integralen här så verkar den på det här. Så jag får bara ner ”IK” upphöjt till N. Det vill säga att differentialekvationer i F av X blir algebraiska ekvationer. Det betyder inte att de automatiskt är lösta, för jag måste ändå gå tillbaka om jag vill ha min lösning. Men det är ofta väldigt stor hjälp. Och det är en av till att Fouriertransformler är så användbara. I tillämpningar ersätts ofta integralen av en summa. Och då är vi tillbaka i Fourier-serierna. Ett exempel på det är den så kallade snabba Fourier-transformen. där man gör diskreta serier och sedan hittar man på ett smart sätt att inte räkna ut alla koefficienter, utan relatera dem till varandra. Det finns många som försöker ta credit för det här, men det var Gauss som gjorde det först när han räknade ut asteroidbanor i astrofysik. Och det är alltså jättemycket tillämpningar. Så Gauss grundforskning om asteroider i asteroidbältet har alltså stora implikationer för vår teknologi idag.